Den här veckan började i London i måndags. Jag hade möte tillsammans med våra liberala kollegor i Storbritannien, Liberaldemokraterna. De är väldigt aktiva i kampanjen som heter In Together för att under folkomröstningen se till att Storbritannien fortsätter vara medlemmar av den europeiska unionen. Du som ser det här kanske är en av de som är aktiv och lever och bor och verkar i Storbritannien. Kanske har du lust och engagemang att bli en del av den kampanjen som pågår. Säkerligen kan du inte rösta, det handlar om hur länge du har bott i Storbritannien. Men du har möjligheten att prata med människor som du jobbar tillsammans med, som du träffar, som är dina bekanta. Och därigenom kan du göra en väldigt, väldigt stor skillnad. För också politiskt, för dig som är svensk, antingen du bor i London eller om du bara har ett varmt hjärta för Sverige, så är det oerhört viktigt att Storbritannien fortsätter vara medlem. Det handlar om klimatpolitiken, fri rörlighet, handelsfrågor som har skapat vårt välstånd i hela Europa, men också i Storbritannien och särskilt i Sverige. Så därför är det viktigt att du kommer att engagera dig så långt du kan. Och vi kommer här de närmsta veckan att publicera ett antal mötestillfällen där du kan komma och engagera dig, få tips, få argument, delta på aktiviteter där du kan göra en insats för att se till att Storbritannien fortsätter vara medlemmar i EU.